Larmcentralen. Vi kommer en gång. Det är dags för utryckning. Bortom horisonten syns en fyr till en hamnstad fylld av äventyr. Här görs alltid goda vänners lag, nya saker varje dag. Men rätt som det är så har någon besvär. Stadens hjältar, stadens hjältar, stadens hjältar är på väg. Bella släcker varje brand för gott. Kalle sladdar runt och löser brott. Lyxkorpen råkar ut för något, men allting slutar alltid gott. För när de rycker ut får vi lyckliga slut. Stadens hjältar, stadens hjältar, stadens hjältar är på väg. Stadens hjältar. Larmlisa tappar rösten. Wow! Titta på de där bären! Jag är alltid en lycklig en som är den första att hitta dem. Jippi! Bär, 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 bär. Härliga, utsökta bär. Bär, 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 bär. Vilken härlig dag! Ja, eller hur? Vad kan möjligen gå fel en dag som den här? Trabidabidu, trabidabidi, trabidabidabidu. Hejsan, olyckskorpen. Hejsan allihop. Jag har bakat den här kakan för att fira att det är så fint väder. Vad tycker ni? Ser utsökt ut. Verkligen. Tack så mycket. Bara för det ska du få bli den första att smaka på den. Mumsigt. Försök att lista ut min hemliga ingrediens. Mm, kan det vara... Nej, det är inget uäck i den. Fortsätt att gissa. Nej, inget ugg heller. Olyckskorpen, vad är den där hemliga ingrediensen? En ny sorts bär som jag hittade. De verkar bara växa vid den stora skylten som det står varning på. Åh oh, nej! Det är ju ont i halsen bär, förstår du. Det är därför som det står en varningsskylt där. Det är inte menat att man ska äta dem. Man tappar rösten, munnen svullnar upp och halsen blir stel. Hur går det, Larmlisa? Åh, de brukar säga att det inte finns ord nog för min bakning, men att det skulle gå så här. Jag är ledsen, Larmlisa. Vad ska vi göra? Hon kommer inte ha möjlighet att ta emot larmsamtal förrän hon får medicin mot bären. Oh, Hector! Larmlisa behöver din hjälp. Kan du flyga till nästa stad och hämta lite ont i halsen medicin? Ja, men visst. Oroa dig inte, Larmlisa. Jag fixar det. Men vi är fortfarande i stor knipa innan Hector är tillbaka. Allting är mitt fel, så låt mig ordna till det. Om jag klättrar upp till Lisa, så när ett samtal kommer så kan du viska det till mig och då kan jag ropa ut det till våra hjältar. Ja, vi har inte så mycket att välja på. Jag tror det kommer fungera. Hurra! Vi kommer bli ett utmärkt team, Larmlisa. Vänta och se. Åh nej, ett träd har fallit ner över spåret. Till ett tåg kommer inte kunna komma fram förrän någon får bort det. Det är nog bäst att jag ringer till larmcentralen. Larmcentralen? Vad? Ett björblibberboet? Vad sa du för något? Jag förstår det inte. Ett björblibberboet? En björn glider på fåret? Snabbt nu! Vad är det för larm? En björn glider på fåret! Nej! En björn som glider på fåret. Det låter som en björn är ute i staden och slår sönder saker. Det här måste kontrolleras. Dags för utryckning! Nej, fel! Lugna ner dig, Larmlisa.
Vi har läget under kontroll. Bonnie, Rolle, är allt bra? Har ni sett björnen? Björnen? Jag har sett en ekorre. Jag har sett en fjäril. Den var fin. En gång såg jag en älg. Inte en älg, en björn. Nej, ingen björn. Vi har varit här hela dagen. Hade vi sett en björn hade vi nog märkt det. Så en björn har inte kommit förbi och slagit sönder saker? Nej, titta själv. Konstigt. Ja, den som ringde måste ha sett fel. Oj då, ser ut som att det där stoppljuset är sönder. Bäst att jag ringer till larmcentralen så att det inte händer en olycka. Vi är ett bra team, Larmlisa, du och jag. Jag vet vad du menar. Jag hoppas också att Palle och Bella kommer tillbaka snart. Ifall ett nytt larm skulle komma in. Larmcentralen. Öppna ett uppåt i bönderna. Va? En stor buss full av bönder? Hejsan! Glad att ni är tillbaka. Vi har precis fått in ett nytt larm. Vad var det du sa igen? Ett uppåt i en bund. Okej, hör upp. Badplatsen har blivit brun. Det här har bara blivit konstigare och konstigare. Badplatsen har blivit brun. Vad tror du att det betyder? Låter som en oljeläcka på badplatsen. Då blir ju vattnet brunt. Så sant. Bäst att vi kollar det. Dags för... utryckning! Fel! Lugn, Larmlisa. Du har gjort din del nu. Nu är våra hjältar på väg. Nu har jag motgiftet och jag är framme snart. Nu behöver inte Larmlisa vänta längre. Hej utkiksuffe! Har du sett en oljeläcka? En oljeläcka? Vattnet är rent så långt ögat kan se. Jag såg dock en pelikan. Hjälper det? Det gör det säkert. Tack så mycket. Kalla mig tokig. Men jag tror att Larmlisas rapporter inte stämmer. En gång fanns det en rostig gammal bil som behövde bärning riktigt långt, riktigt långt, riktigt långt! Vad är det? Konstiga ljud kommer från bioparken. Bäst jag ringer in detta. Larmcentralen? Va? Bonding, bub, bombre, imam, bäckning. Gröna kor gnuggar sig emot soptunnorna. Kan du upprepa det? Bonding, bub, vorm, imam, bäckning. Tre städer flyr från marsmänniskor. Va? Flyr från marsmänniskor? Marsianerna kommer! Rädda er! Jag tror jag vet vad problemet är. Åh nej! Ett träd på spåret! Och ett stoppljus som är sönder. Och vad är det där? Vilda hundar! Ser ut som att vi behöver Larmlisa frisk. Så fort det går! Lugna ner dig lite! Jag tror inte att marsianer ska invadera oss. Du hörde bara fel. Palle har rätt. Larmlisas rapporter har varit fel hela dagen. Verkligen? Så rymdmänniskor från rymden kommer inte att ta med oss i sina rymdskepp? Phew! Och jag som trodde att det snart dyker upp konstiga saker på himlen. Här kommer de! Rymdmänniskor från andra sidan månen! Hejsan, Hector. Jag visste att det var du hela tiden. Här har ni motgiftet. Vad bra. Tack så mycket, Hector. Aha! Här får du lite motgift. Drick upp nu. Mi-mi-mi-mi-mi-mi-mi. La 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 la. Ah, så ska det vara. Det är skönt att vara tillbaka. Hurra!
Okej, hör upp. Nu har vi några riktiga larm att ta hand om. Ja, och medan du gör det så tror jag att jag tar och bakar en glad att du mår bättre kaka. Nej. Men varför inte? Åh, olyckskorpen! Stadens hjältar-appen. En säker och underhållande minibio för de mindre barnen. Titta på film. Lugna barnfilmer som alltid finns tillgängliga. Spela spel, lek och ha kul. Var kreativ, måla och pyssla. Mer än 6 timmar av underhållande filmer. 9 spännande spel. Samla pokaler för att låsa upp den hemliga överraskningen. Stadens hjältar-appen är både trygg och bra underhållning till barnens surfplatta.